Plot? Ett. Två. Kör! Ja, då är vi igång med lopp nummer 7, Taktets lopp. På första volten då, 300 meter före nummer 8 Montorps Unik, så står nummer 1 Atlas, nummer 2 Mantorps Magnum, nummer 3 Solklintens Fox och nummer 4 Emeros Alert. Och i ledningen så har vi då häst nummer 2, Montorps Magnum. Utanpå den så har vi nummer 3, Solklintens Fox. Och på tredje plats just nu nummer 1, Atlas. In i första kurvan så är det två då som kämpar om ledningen. Och just nu så har häst nummer 3 på utsidan, Solklintens Fox, huvud före. Snabbt bakom de fyra, tre första så kommer nummer 5, Dachi. Ändå nummer 3, Solklintens Fox på utsidan. Ta då över ledningen. Så 1000 meter kvar i loppet så har vi då Solklintens Fox före Mantorps Magnum och på tredje plats nummer 5, Duchess. Sen har vi nummer 1, Atlas, nummer 6, La Ponteva och nummer 4, Emeros Alert. Och i början på då rakan så kommer då nummer 8, Montorps Unik, som då hade 300 meter att ta igen. I slutet av första kurvan in på slutvarvet så är det då en häst nummer 3, Solklintens Fox, som leder före häst nummer 5, Dache. Nummer 5, Dache, har lagt sig i ryggen på ledaren. Hon bider sin tid. Se om det kommer en attack framöver. Trea då, Montorps Magnum. Vi har då en, Solklintens Fox, före Dache som tog ett kort galoppsteg och får börja om. Men kommer ut på utsidan igen. Det är som att hästen inte riktigt vill springa förbi. Se om den kommer på andra tankar sen då vi kommer på upploppet. Häst nummer 2, Månstorps Magnum, hänger med där bakom än. Har inte gett slaget förlorat. Kanske blir det open stretch. Nu kommer Duchess med ytterligare en attack. Men Solklintens Fox kämpar emot. Står och väger mitt på upploppet. Nu ser det ut som om nummer 5, Duchess, har kopplat greppet. Men Solklintens Fox kämpar på där inne. Men det är nummer 5, Duchess.
Diskvalificerad häst nummer 6, La Ponteva, Alma Alamäki. Diskvalificerad häst nummer 2, Månstorps Magnum, Olle Bergdahl. Resultatet klart i dagens sjunde lopp. Här steg den nummer 5, Duchess Tindra Olsson. 2 i mål, nummer 3, Solkintens Fox. Och nummer 3 i mål, nummer 1, Atlas. Ja, då har vi vinnaren i lopp nummer 7, Taktess lopp här. Och det var nummer 5, Datsche och Tindra Olsson. Tack. Berätta lite om loppet. Jo, vi testade att hon skulle få gå från tillägg och det verkade funka bra. Nu låg utanpå en stor del av loppet och hästen, det såg ut i alla fall från tornet som den inte ville springa förbi. Nej, hon ville vara med sina kompisar men hon tog i till slutet. Vänlig häst med andra ord. Ja, det. Men det viktigaste är ju kanske att man är först över just mållinjen. Ja. Har vunnit många travlopp? Ja, ganska många. Och håller på med det här hela din fritid? Ja, det gör jag. Min mamma och pappa och hela min släkt nästan håller på. Vilken klass går du? 7:an. 7:an, början av högstadiet och redan travstjärna. Och det här har du tänkt hålla på med sen du blir äldre också? Ja. Då säger jag grattis och lycka till. Tack så mycket.
Segerdefilering lopp 7.